morgon, Lasse. Ja, det är Martina. Ja, det är bra, tack. Själv då? Ja, hej. Jo, men det kommer jag ihåg. Ja, vi har ändrat oss. Vi stannar nog kvar ett tag i Sverige. Okej. Okay. Okej. Okay. Jo, men det är ju absolut. Jaha, okej. Okay. Ah, vad roligt. Men det låter ju suveränt. Jo, nej, men det är inga problem. Ja, det gör jag gärna. Okej, men okej, vi ses då klockan 10. Ja, jag kan absolut komma in, Ida. Jättebra. Okej, okay. Ja. Okej, okay, tack så mycket. Okej, okay, tack. Hej då. Hej. Det var skillnad på webbyrån. Från bygget. Han ville att jag ska folk. Komma hit. Vad sa du? Va? Pappa är allvarligt sjuk. Nej, men vad gör du här? Snyggt. Hur länge stannar ni? Bra. Vad ska vi göra? Mitt och Jamals liv är som att åka berg-och-dalbana. Det går upp och ner. Nu har vi plötsligt fått jobb båda två. Vad ska hända imorgon? Sover han fortfarande? Ja. Tack. Oh, skulle du kunna ta Axel idag? Det gick inte så jättebra när jag hade med honom sist. Ja, jag kan ta med honom. Men du får ta över 5, för jag ska ju spela badminton med Hassan. Okej. Okay. Tack. Ja. Dagny! Aj! Dagny! Här! Vad hände? Jag har fått ryggskott. Skott i ryggen? Men det är klart att ingen har skjutit mig i ryggen. Min rygg är slut kaputt. Hjälp mig upp härifrån nu. Jag hjälper. Aj. Jag kan inte ens vattna blommorna längre. Kom. Vi går i sängen. Aj. Varsågod. Tack så mycket. Tack. Slå dig ner. Din nya arbetsplats. Ja. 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 Känns det bra? Ja. Mm. Du, jag måste börja med att be om ursäkt. Sist du var här, var drygt ett år sedan ungefär. Mm. Då var jag väldigt stressad. Och betedde mig nog lite otrevligt mot dig. Nej, absolut inte. Nej. Nej. Men du var ju heller inte riktigt beredd att ta en heltidstjänst. Du hade ju precis fått ett barn och så. Det är det jag menar, ja. Eller hur? Mm. Mm. Ja. Men du, jag tyckte verkligen om din design. Julia. Vad roligt. Fantastiskt. Och vi har ju ett stort behov av folk med dina talanger just nu här på byrån. Perfekt. Och lilla... Vad heter han? Du kommer ihåg, Axel. Ja, han går på dagis nu, eller? Nej, jag lämnade honom till en arbetslös så jag ska kunna jobba. Okej, smart. Ja. Ja. Nej, men han går på förskolan så det är ingen fara. Ja. Jamal, jag är glad att du är tillbaka. Jag gillar att du har dina egna idéer. Tack. Vi ses på måndag. Ja, det gör vi. Sköt om dig. Trevlig helg. Samma. Hej, du tappar något. Ja, jag vet. Farten. Nej, på riktigt. Du tappar något. Aha. Tack. Hej då. Vi ses. Ja, det gör vi. Hej då. Känns bättre nu? Ja. Det känns lite bättre sen jag fick en värktablett. Dagny. Är du arg på mig?
Nej då, Rahel. Förlåt om jag har varit irriterad sista tiden. Men jag har haft så himla ont i ryggen. Förlåt. Okej. Tack för att du hjälpte mig upp. Du är snäll du, Rahel. Även om du inte alltid fattar vad jag säger. Vadå? Det var inget. Du trodde väl inte att någon hade skjutit mig i ryggen? Nej, såklart. Hej! Hur gick det? Det gick bra för dig? Ja, jättebra. Okej, vi pratar med dig. Okej, hej. Spring lite gamla gubbe. Jag behöver ta en paus. Du behöver träna. Jag vet. Men vi sitter en stund. Okej. Är allt okej annars? Mår du bättre nu? Jag vet inte. Nu när det har tagit slut med Jasmin och hon har flyttat härifrån, det känns lite meningslöst att bo kvar i Stockholm faktiskt. Alltså, vadå då? Men jag gillar inte den här stan. Det är så hetsigt här. Folk pratar inte med varandra. De tittar bara rakt framför sig. Vet du, här får till och med barnen lära sig att inte titta på främmande människor på tunnelbanan. Ja. Och sen så är det också typ omöjligt att hitta någonstans att bo här också. Ja, det kan jag hålla med dig om. Jag funderar på att börja plugga i en annan stad kanske. Jaså? Jag kommer sakna dig i alla fall. Det kanske inte ger någon mening att besöka honom för tillfället. Han är ganska dålig just nu och knappt medveten om omgivningen. Det är lugnt. Jag ska bara titta till honom lite snabbt. Hallå där, Konrad. Är du vaken? Jag ville bara be om ursäkt för sist. Jag vill ju absolut inte tränga mig på när du är sjuk och allt. Men jag tänkte ändå så här. Är det inte enklare att skriva under här? Så blir vi av med det sen. Det här går bra. Jag hjälper dig. Kom igen nu, Konrad. En liten namnteckning bara. Den kan ju du göra i sömnen. I sömnen? Ska det vara så jävla svårt att skriva på ett litet papper här? Ta pennan nu. Vad är det som pågår här? Ingenting. Jag ska precis gå.